Det ska handla om hummer, om humrar eller rättare sagt hummeryngel. Ja, för Såtenäs kommun på västkusten pågår just nu ett unikt projekt där man för första gången i Sverige ska sätta ut hummeryngel i havet. Vi säger god morgon till Per-Olof Samuelsson som är projektledare på Såtenäs kommun. God morgon! Ja, god morgon, god morgon. Varför gör ni det här? Jo, vi gör det för att det har varit ett historiskt lågt hummerbestånd nu på västkusten i många år. Och speciellt vissa kuststräckor som utanför Såtenäs då. Och då måste vi göra någonting. Vi har andra åtgärder också där vi har lagt ut grov sprängsten som fisk och hummer är. Men vi tror att sätta ut hummeryngel är ett riktigt bra, en bra åtgärd. Och vi gör det då ihop med att vi skapar ett nätverk mellan forskare och yrkesfiskare. I ett samlat projekt då. Och det är också för att vi vill att ungdomar ska få framtidstro och våga satsa på yrkesfisket i framtiden. Fungerar det här bra så kan det bli en permanent utsättning då på flera kuststräckor längs västkusten. Och vi var väldigt nöjda, vi har väldigt starkt stöd från Jordbruksverket och andra myndigheter i den här frågan då. Det kommer ju ta några år innan de har växt på sig, innan ni kan ta upp dem så att säga. Men nu tror jag att många håller tummarna när jag frågar. Kommer det här innebära att hummen blir billigare framöver? Ja, det tar ett tag. Och det sätter ut nu här i vår och föder upp dem borta på Kristineberg som är med en biologiska station av Susanna Eriksson där borta. Och efter 7-8 år så är de stora nog på fångsta och vi följer då utvecklingen med fångststatistik men även väldigt roligt att säga high tech med DNA. Så vi tar DNA på mödrarna och på ynglen och sen på det återfångsten då va. Och sen kan man säga på frågan då om det är billigare, ja. Det är ett väldigt stort arbete att fiska hummer. Va? Så att vi kommer det är följa er i 7-8 år kan vi säga, Per-Olof. Tack snälla för att vi fick prata med dig. Vi ringer upp dig om sista där en 8 år så ska vi snacka hummer. Ja, då ska vi göra det igen. Tack ska du ha. Tack snälla.